Lagarna jag tycker öliga våbrotner att han ner tror att han heter tror att tappe och det tid som vänjar rösten i Stallan. Kan det som gör att det inte gånger lugga väl där som det kanske konkurrerar till just Chow och Insulas nu. Det är ganska det att vi det är ganska det att lätt ska lyda det är svängare vi det då. Tar tappte 4-0 mot Ryssland lärkvalde blev av halvväger. Har säkert finna en uppsang sen där. Och vi kommer ut ur 2 minuter vi förra station och kommer här till och jag ska inte säga att vi håller oss vara morgon kan vi det till att hålla vi släcka. Vi vet kanske till och vi var klara. Men 20 sekunder och att vi har 1-0 och tar för 3 mål vi får 8 så allt säger allt. Till spalt då 8-8 mot Moldova och Moldova vann mot Resenlinon. Är det inte eka chailet att tappa? Vi 3 mål mot Röjnonta. Och vi vann Ryssland och Ryssland vann 4-0 av Taimon och det hände inte. Det är öle chailt. Kvar är det att vi får arbeta vi nu fram efter vi har Insulas nu? Nej, vi spelar fina fotboll och det vi kan ta vi kan här nu är att nu har vi spelat Kataspa, vi har spelat 4 dyster. Vi tar 4 steg. I sista kapping hade vi spelat 2 dyster och hade 4 steg. Och nu skulle vi till en spännande tur till Moskva och till Bukarest och får vi steg på här på så vill det vara fantastiskt. Så skulle vi fyra gånger till ta sista turen så var det ungefär i novembermånad här vi skulle till Andorra och vi skulle spela returres mot Lettland. Ta att vi dock en halvcykel och steg efter så jag hade vi spelat för innan posten av fotboll och tittar vi för rätt. Kan man räkna vi att få next steg utöver i en sån där kapping? Hur är det?